Japp, jag tänkte idag att jag skulle testa ett nyinköpt gaskök här som jag beställde från AliExpress. Och det priset för det var 11 dollar. Det betyder att jag betalar 100 svenska kronor och det är fri frakt. Jättelite format, det var det som lockade mig. Och det känns faktiskt som att det är riktigt okej kök för den pengen. Jag ska fälla ut lite här. Som sagt, 11 dollar, 3 veckors leveranstid ungefär. Det är väl helt acceptabelt. Allting fungerade. Så. Syntes det ingenting kanske, men skitsamma. Kör vi. Titta, det gick ju. Inga problem. Jag tänkte jag skulle koka upp lite vatten här. För jag ska testa den här också, tänkte jag. Pasta carbonara, skinnamos från Blåband. Outdoor meal. Den ska jag prova med. Ja, det gick ju fint det här. 100 kronor. Den kommer jag nog ha mycket nytta av. Japp, nu är det ihoppackat, ligger vi då. Med tanke på det lilla formatet det tar ihoppackat så tror jag att det här kommer jag ha mycket nytta av. Kanonbra. Och jag kan meddela att den här pastan var jättefin också. Den kommer garanterat att ligga i min ryggsäck fler gånger. Slut för idag, tack för idag.